Då vill jag säga varmt välkomna till vårt seminarium om folkbildningen. Jag heter Maria Graner och jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Regeringen meddelade ju för egentligen 2 månader sedan att man skulle tillsätta en utredning om folkbildningen. Och för ett par veckor sedan så kom direktiven till den här utredningen. De ska titta på statens syften med bidraget till folkbildningen. De ska titta på indikatorer, hur följer vi upp, hur mäter vi folkbildning? En stor fråga. Och också titta på styrmodellen. Hur kan regeringen styra statsbidraget till studieförbund och folkhögskolor? Den här utredningen kommer i en tid då folkbildningen har debatterats mer än på väldigt länge. Det har den gjort av olika skäl. Dels för att det har skett stora satsningar. Folkhögskolan har byggts ut väldigt kraftigt under de senaste mandatperioderna. Studieförbunden har fått ta del av många riktade satsningar och gjort stora insatser för särskilda grupper i samhället. Men det är också så att vi har upptäckt fel och felanvänt statsbidrag hos både studieförbund och folkhögskolor, vilket förstås också har gett bränsle i debatten. Så mitt i det här så är vi väldigt glada att själva få lyfta frågorna och tillsammans med er som är här och den panel vi har bjudit in diskutera varför är folkbildning viktigt, vad är det som står på spel, vad ska vi ha den till i ett ganska utforskande samtal. Självklart hade vi velat haft regeringens utredare Christer Nylander här, men han är på semester så att vi ska säkerställa att han får inspelningen så att det här ändå kan bli som ett inskick till utredningen som kommer börja jobba på allvar strax efter semestrarna här. Med det vill jag lämna över till Tor som kommer vara moderator här idag och så får du ta oss vidare genom den här timmen. Tack så mycket Maria. Och Maria återkommer även i slutet, eller hur? Och gör en liten... knyter upp säcken på något sätt. Jag heter som sagt Tor Utgersson och jag ska försöka moderera det här spännande samtalet som vi ska ha. Som är tänkt att kretsa kring folkbildningens varande och folkbildningens framtid. Behöver vi folkbildningen? Och vem behöver folkbildningen? Frågorna är många, men som tur är har jag en fantastisk panel som ska hjälpa oss att navigera i allt det här. Och nu blir det lite som att jag kommer kalla upp er en och en. I mitt huvud tänkte jag att ni redan stod här. Nu får ni slåss om vilken del av bordet ni kommer ta. Men vi börjar väl då med Kalle Nathansson som är vd för Foxhus och Parker. Och då kan du gå upp under tiden. Ja, precis. En stor och viktig samarbetspart för folkbildningen med egna och viktiga rötter i Sveriges folkrörelsehistoria. Välkommen hit, Kalle. Vi har också då Katti Hofflin som är kulturchef i Västra Götalandsregionen och som måste titta på folkbildningen utifrån och kanske försöka förstå den och dess värde på ett annat sätt än de som verkar i den. Välkommen, Katti. I panelen finns också Johan Fyberg som är chef på Vuxenskolan och ordförande för studieförbundens gemensamma intresseorganisation, Studieförbunden i samverkan. Och som då får anses bära på studieförbundens och folkbildningens egen syn på sin roll och sin uppgift. Välkommen Johan. Tack. Och panelens sista medlem är Azadeh Rojhan Gustafsson som är riksdagsledamot för Socialdemokraterna med blicken mot hela landets behov med tillhörande prioriteringar. Välkommen. Då har vi samlats här, håller jag på att säga. Men förutom panelen så har vi också en annan grupp som är ansvariga för att göra relevanta inspel för panelen att diskutera. Och om panelen då kan anses vara etablerade makthavare i och utanför folkbildningen så får våra inspelare representera det bredare civilsamhället där folkbildningen sen ska verka och göra nytta. Och i den här gruppen så har vi Olga Persson som är förbundsordförande för Unison. Välkommen hit. Vi har Elin Sundin, pressekreterare för Astma- och allergiförbundet. Välkommen. Och vi har Farida Al-Abani som är generalsekreterare för Sällskapet för nykterhet och folkbildning. Välkommen du också. De kommer vi få höra mer av om en liten stund, ungefär efter hälften kommer de här spännande inspelningarna. Då kanske ni flyttar upp hit, vem vet. Publikfrågor, det tar vi i mån av tid i slutet. Jag ska försöka hålla tiden så att vi kan få in också inspel från er. Men först nu så är det min stora ära då att få ställa frågor till er.
Jag tänkte att vi skulle börja med att lära känna vår panel lite grann och ta reda på vad har de för relation till folkbildningen. Så att den första frågan blir, hur kom ni först i kontakt med folkbildningen? Eller vilket är ert allra första folkbildningsminne? Vem vill börja? Jag kan börja. Hej, är den på? Hör ni mig? Ja, jo, alltså det beror ju på, du och jag pratade ju lite innan om hur definierar vi folkbildning då? Vad är det? Och om vi hade en definition på Folkbildningsrådet eller? Ja, det var en liten underförstådd definition. Och i min värld så kan ju folkbildning vara ganska mycket mer, tror jag. Så jag skulle nog vilja säga att min första kontakt med folkbildningen var när jag kommer hem från skolan. Jag är kanske 8 år gammal. Jag sitter i köket med min pappa och berättar någonting väldigt viktigt som har hänt idag. Liksom ganska upprörd så här. Och han sitter och hummar så här och sen säger han 47. Vad menar du, farsan? Alltså, det här var ju vid Hornstull också. 47 liksom i den här berättelsen. Och det liksom är ju ett spännande ord och begrepp. Men kanske vill du nyansera ditt språk lite grann och använda andra hjälpord när du berättar en berättelse. Och då tänkte jag, jäkla gubbe, jag ska aldrig mer berätta något viktigt för dig. Men det var ändå så att det han planterade var ju att språk är makt. Ett rikt språk är faktiskt fundamentet för att kunna vara fullvärdigt människa i ett demokratiskt samhälle. Så att det var väl, kan man säga, min första kontakt. Och sen har jag fortsatt på den linjen. Så jag har jobbat extremt mycket med barn och ungas rätt att vara delaktiga. Och höra på deras röster. Men också inte minst att alla ska ha ett väldigt rikt språk. Mm. Vad man sen vill göra med det får man ju bestämma själv. En fantastisk öppning här, tycker jag. Ska vi se om vi kan följa upp det här då. Vem vill följa det här? Jag börjar tänka på den där, när du berättade det där, den där läsrörelsens bild som Elisabeth Stresslegård, som är alltid den där pojken. Ja. Ja, nu tar ett språk som fungerar till en liten pojke som är 7 år och som visar långfingret. Precis. Ganska aggressivt. Ja. Den tar slut. Liksom. Där tar slut. Där? Precis. Nej, men min, ja, det är ganska klassiska. Man startar band. 13-årsåldern, första bandet, ABF, självklart. Ja, och den kontakten har vi sedan följt den. Det är ganska lång tid. Men sen professionellt, alltså, som vd för Folkets Hus och Parker, så är vi är ganska självklart samverkanspart med studieförbunden. Med ja, de flesta. Vi är medlemmar i ABF som riksorganisation. Då. Och sen så är jag ordförande för Idéer och Kulturallians. Och där finns ju alla studieförbunden med. Studieförbunden i samverkan. Och sen så är de flesta studieförbunden med där. Så att folkbildningen är en självklar del, och det finns också en koppling till folkhögskolan. Vi ska inte glömma dem, så vi bara pratar om studieförbund där också. Där har ju vi, åtminstone vi går tillbaka till min roll i Folkets Hus och Parker, så har vi ju en del samarbeten med folkhögskolor. Det skulle kunna vara mer egentligen, det är lite för lite, men vi har några som i Hammarkullen till exempel, där det finns folkhögskola i Angered och där det finns liksom en nära samverkan också. Är det inte musik och kultur så är det för många idrott, och så var det för min del. Vallentuna ridklubb och ungdomssektionen. I mina unga år så kom jag in där och mötte ett väldigt starkt ungdomsengagemang. Häftigt faktiskt på sitt sätt. Redan 1994 så lyfte ridsporten in unga som in i styrelsen på alla nivåer. Lokalt, regionalt och nationellt. Och få vara med av den ungdomsrörelsen var häftigt. Och där mötte jag då SISU, idrottsutbildarna, idrottens studieförbund. Och professionellt för mig då har det alltså varit här hästsportens folkhögskola. Sen många år inom idrotten, SISU idrottsutbildarna, idrottsfolkhögskolan i Lillsved, Bosön har jag också passerat. Och nu då studieförbunden, både studieförbunden, vuxenskolan och de andra 10. Mm. Ja, alltså personligen har jag väl kanske gått någon enstaka studiecirkel så. Men min verkliga första kontakt med folkbildningen har varit genom mina föräldrar. Jag är född i Iran och kom till Sverige när jag var 5 år. Och mina föräldrar har genom åren, speciellt min mamma då, kommit i kontakt med folkbildningen på ett eller annat sätt. För olika kurser, språkinsatser, arbetsmarknadsåtgärder och så. Så faktiskt så är det genom henne jag främst har sett vad folkbildningen kan göra för att stärka människor och ge dem verktyg för att bli en del av samhället. Men sen professionellt så har jag haft ansvar för folkbildningsfrågorna i kulturutskottet. Jag är inte illa det heller. Tack så jättemycket.
Då känner vi er lite bättre. Så här är situationen idag då, att folkbildningen engagerar nästan 1 miljon svenskar i allt från yrkesutbildningar till studiecirklar och seminarier. Och förväntningarna är stora på studieförbunden och folkhögskolorna. Vi får ju ett ganska stort statsbidrag helt enkelt. På senare tid så har det, som Maria var inne på, uppdagats flera fall av fel, fusk, felaktigheter inom folkbildningen. Det riktas också kritiska röster mot hela modellen. Regeringen har tillsatt en ny utredning för att förtydliga folkbildningens uppdrag, och Riksrevisionen tittar också på folkbildningen. Så vad säger ni i panelen? Behöver folkbildningen mer eller mindre kontroll? Alltså, jag måste säga att först och främst så vill jag absolut inte tona ner vikten av att upptäcka fusk och motverka fusk. Det vill jag verkligen betona. Men med det sagt, det finns ju också en anledning till att vi känner till de här fusken och de oenligheter som har upptäckts. Det är för att de just har upptäckts. Man har haft mekanismer för att upptäcka dem och börja arbeta med och se över rutiner. Och det har man gjort flertalet gånger. Och det tror jag också, så här, det lyfts alldeles för sällan i debatten, att skälet till att vi känner till dem, det är för att de upptäcks. Och det är ju i sig positivt att vi vet att det går att upptäcka det. Sen ska inte det ske överhuvudtaget från början. Men tänk om fler sektorer hade möjlighet att upptäcka fusk och motverka det, som faktiskt den här sektorn ändå har jobbat med under längre tid. Men med det sagt så är det ju så att nu har vi ju en del åtgärder på plats, och det är viktigt också, tycker jag, för legitimiteten och för att den här sektorn, eller folkbildningen, tyvärr används ju av krafter på ett negativt sätt. Man vill gärna attackera folkbildningen, man förstår folkbildningens betydelse, och det är just det som är skrämmande. Och då blir det ju också att när de här oenligheterna uppstår eller när felaktigheter uppstår, då utnyttjas det av de här krafterna. Och därför blir det ju också för legitimeringens skull och för att vi faktiskt ska kunna ha en folkbildning som fortsatt får verka och vara fri, så behöver vi kanske införa vissa åtgärder för att inte de här felaktigheterna ska uppstå igen. Så du säger mer kontroll? Jag säger att det är bra att vi har vissa mekanismer på plats, som till exempel rätt kontroll. Är det rätt kontroll? Ja, alltså så här, ja, precis. Alltså, jag vet att demokrativillkoren är väldigt kritiserade, och jag förstår det, och jag förstår att man är orolig för den administrativa bördan bland annat som det medför och så vidare. Men jag tror faktiskt att det är nödvändigt, och jag tror att det till exempel är ett sätt att gå. För vi har ju andra som vill helt andra saker som är mycket farligare, och jag tror mycket mer skadligt för folkbildningen än demokrativillkoren som vi nu har på plats, bland annat. Ja, det här går man ju igång på. Vi har gjort lite utredningar på regional nivå just när det har ploppat upp någonting så här. Och vi har aldrig hittat något på den regionala nivån som har varit fuffens. Men liksom, det här blir ju ändå då någon, ja, ingen rök utan eld och sådär. Och vi har ju fått i uppdrag på, jag vet inte om jag sa det, men jag jobbar i Västra Götalandsregionen som kulturchef. Och vi har ju en stort liksom åtagande för studieförbund, civilsamhälle och folkhögskolor också, att försöka hitta något mer mekaniskt sätt att se om det här är en seriös budget och en seriös ansökan och så vidare. Så vi jobbar med det just nu. Det är ju någonting annat än liksom styrning av själva verksamhetens innehåll, och jag håller med dig om demokratiuppdraget, det behövs. Men jag hörde i morse på Ekot, och de har ju grävande härliga journalister, att konkursförvaltare har aldrig någonsin någon ifrågasatt varför ska du ha 17 miljoner för det här uppdraget, och de behöver inte lämna in någon som helst underlag till vad de ska göra på sina konsulttimmar. Nu kanske det finns någon konkursförvaltare här i rummet som kan berätta för mig hur seriöst det är, men det lät som ett svart hål. Så vissa saker, folkbildningen, där ska vi nagelfara och kontrollera och hålla på. Andra saker kan hända lite hur som helst. Så det finns mycket att börja kontrollera kanske lite bättre. Men här tycker jag man ska tänka klokt och försöka göra någonting som blir på en rimlig nivå. För jag är också extremt mot new public management och hela den här administrativa överbyggnaden som tenderar att växa jämnt hela tiden. Så den måste man alltid försöka mota bort. Okej, Kalle. Alltså, jag tycker Erik Amno, han skrev någonting klokt på någon debattartikel i DN för några år sedan när han gjort den här genomlysningen av Jimmy Rushd på uppdrag av Folkbildningsrådet. Och det just där att
typ folkbildningen måste få vara ett intellektuellt och andligt högriskprojekt med oviss utgång. Jag tror han skrev någonting ungefär så. Och det har han 100% rätt i. Vi måste kunna tillåta att det är ett försök att också stärka oss som människor, att vara nyfikna, att vara hela tiden reflexiva, alltså hålla på med bildning, försöka sätta oss in i saker vi inte kände till att de överhuvudtaget existerade, öppna dörrar till det där främmande, och det är styrkan med folkbildningen, och det måste den få fortsätta vara. Så det fria och frivilliga som det har liksom slagits fast tidigare i propositioner, det behöver kvarstå. Så nej, inte ökad kontroll och reglering av innehållet. Och jag tror tyvärr lite mot vad du säger att det, vi ser det på flera håll. Då. Inte faktiskt i Göteborgs stad, nu representerar du regionen, men det som Göteborgs stad gjorde, deras översyn av det kommunala stödet, det handlade ju om att koppla till en rad samhällsmål. Man frångick egentligen övergripande principer genom folkbildningen och skapade sina egna målsättningar. Och om man inte kunde leverera mot de här målen, då kommer man inte få samma typ av stöd. Så det där, den tendensen tror jag tyvärr kan öka, för när en sån stor stad som Göteborg gör en sån förändring, då finns det många andra kommuner som är benägna att följa efter och peka på en kommun som Göteborg. Då. Men det här med fusket och det är ju liksom, det är bara så självklart. Det får inte finnas fusk någonstans. Det finns ju fusk inom Försäkringskassan. Det finns fusk inom en rad olika statliga myndigheter. Och vi vet att det är på studieförbundsdelen det handlar om 2-3%. Och det är inga 60-70% som vissa har försökt stipulera utan att ha någonting på fötterna för det. Och det är olyckligt att det har blivit så. För det har ju skapat den här en väldigt konstig bild. Då, att det, är liksom, det finns en stor grad av kriminalitet. När vi vet att det är gubbar i min ålder som spelar i band. Det är de som har fuskat mest. Som har liksom anmält sitt band till två olika studieförbund och fått ut pengar från bägge. Och det där finns det ju kontroller för liksom, i dagsläget. Och det ska inte kunna hända. Då. Men det fria och frivilliga. Och vi kan komma tillbaka till liksom, eventuell uppföljning och kontroll, för där har jag några synpunkter, men jag kan det blir en cliffhanger, jag håller på den. Ja. Spännande. Nu ser jag, Jonas, du vill verkligen säga någonting. Ja, men ja och nej, men jag tror att vi behöver skilja på administrativ kvalitet och kvalitet i verksamheten. Ja, vi har haft anledning att göra inskärpningar i Folkbildningsrådets 18-punktsprogram, men inte minst det som Asade säger, det vi också själva upptäckt. Och vi kommer också ha seminarium här under Almedalen om helt unika former för registerkörningar mellan studieförbunden. En unik förvaltningsmodell helt enkelt. Så där är vi ödmjuka, där gör vi stora insatser. Det är viktigt att vi får fullfölja de här insatserna via de stora skärpningar som nu har skett när det gäller det administrativa. Det är att ladda för en fråga. Men sen tar jag ju sats i natan. Sen måste vi ladda för den andra frågan. För det är där de riktigt stora värdena som ställs på spel. Fri och frivillig folkbildning måste kunna få fortsätta med stor kraft. Och därför välkomnar vi den här folkbildningsutredningen, men vi värnar om självförvaltning och tillitsstyrning. Vi är beredda att ta det ansvaret. Folkbildningen behöver ju formas utifrån deltagarens perspektiv och behov. Så det känns viktigt, och vi ser ju med viss oro på det som Nathan är inne på, en allt för stark uppdragsreglering och innehållsstyrning. Så här behöver vi hitta en balans. Så vad jag hör er säga är att det ska vara lagom och det ska vara rätt kontroll. Men mindre eller mer fick vi inget supertydligt svar på, men det kanske inte finns. Är det imorgon klockan 10? Ja, alltså när det gäller mer, den administrativa delen, det är redan mer idag. Det sker ju en ganska stor uppväxling, både från Folkbildningsrådets sida och inte minst studieförbunden själva. Det måste vi lägga in, så i den termen mer, det är redan på plats och det behöver verka ut. Men däremot mindre i termer av att det också måste finnas en frihetsgrad i utförandet. Ja. Jag är imorgon i momsseminarium. Jajamän. Internoms. Mm. Det låter spännande. Ja. Men jag hoppar faktiskt i en annan fråga som jag tänkte ta lite senare. Men den känns så rätt just nu. Ni pratar om det här att det är viktigt att det ska vara fritt och frivilligt. Och då måste jag fråga varför. Varför ska folkbildningen vara fri och frivillig? Ja, men alltså, vi har ju en liten, tycker jag, i Sverige konstig syn på bildning överhuvudtaget. Och det hänger ihop med kultur och bildning och den
plats som den här grejen att odla sitt grönskande inre har eller inte har i samhällskroppen. Det är liksom någon slags fluff, medan jag mer ser det som själva fundamentet för att man ska kunna vara en riktig fullvärdig människa i ett samhälle. Så både konsten och bildningen måste vara fri. Och det behöver värnas ganska mycket mer aggressivt, tror jag, eftersom det kommer vissa andra krafter som tycker att det här är helt fel. Och det kan man se när det partiet kommer i en maktposition, vad man först börjar göra i en kommun. Så det man säger att man ska göra, det gör man då. Och det måste de andra partierna, tänker jag, förstå på en högre nivå och börja gå till någon form av annan liksom berättelse, varför det här är så viktigt att det får vara fritt. Och jag hör inte de politikerna. Var är de? Medan de andra är duktiga på att mobilisera och bara tala om det här vi vill och det här vi tänker göra. Och sen när man får makten så gör man det. Det borde vara en väldigt stor debatt om det. Och det ser jag inte. Och det känner jag väldigt riskabelt. De ger sig egentligen på kärnan. Alltså att det här med fri och frivillighet och just det här som du nämner om de krafter som vill komma åt det här. Det handlar ju om att det är ju kärnan av ett samhälle. Det är kärnan av att skapa fria människor. Det finns ju anledning till varför de här mörka krafterna alltid ger sig på bildning, kultur, idrott. Ja, för att man vill komma åt det som egentligen formar oss som människor och ger oss makten till att forma oss själva, våra tankar, idéer. Så att det är ju när vi pratar om att bildningen, kulturen, idrotten, att den här sektorn, den här paraplyet, alla det här som ryms här under ska vara fritt och frivilligt och det ska finnas ett armlängds avstånd från politiken. Från det handlar ju om att faktiskt värna om det som är grunden för vår demokrati och för att skapa ett öppet och fritt samhälle. Och det är verkligen så att jag tycker, du har faktiskt lite rätt i det du säger om att den här debatten uteblir. Sen tycker jag i Sverige ändå att den finns där. Men vi pratar väldigt ofta om Polen, om vad som händer där, om hur rättsväsendet går åt fel håll. Och det vet vi alla om. Vi känner till abortfrågan i Polen och så. Men det vi inte pratar om, det är ju faktiskt hur medielandskapet i Polen håller på att förändras och har förändrats fullständigt. Hur kulturutövare attackeras, hur museer stängs ner, hur man byter ut museichefer som vill ha en helt annan riktning. Hur man har börjat förändra utbildningssektorn i Polen från grunden. De här sakerna pratar vi inte om, men det är ju faktiskt där de stora förändringarna för framtida generationer håller på att hända. Det här med rättsväsen och sånt, det är här och nu. Men de har också börjat skapa framtidens Polen genom att förändra i de sektorerna. Så att ibland så missar vi att prata om de så kallade mjuka värdena och mjuka frågorna. Jag tänker att den här självorganiseringen är liksom AO, och det är den som också gör oss till nyfikna medborgare som också är med och bygger samhället. Så att det Oskar Olsson funderade över början av 1900-talet och när han startade liksom själva modellen med studiecirklarna och studieförbunden, det är ju lika aktuellt idag att också vilja dela med sig av sin kunskap. Vi ser massor av våra sammanhang inom Folkets Hus-rörelsen, människor som samlas och som vill dela med sig av sina erfarenheter och sin kunskap med sina vänner, folk som bor i lokalområdet. Jag har tagit körkort, jag kan berätta för dig hur jag gjorde, eller jag har lyckats validera min kunskap och på väg mot mitt drömyrke, hur gick det till? Och så blir det liksom någon ministudiecirkel som man kanske inte ens har tänkt på är en studiecirkel, och som någon upplyser om att med det kan ni ju bedriva inom studieförbundsramen. Det kan funka där. Men jag tror att en sak som folkbildningen behöver tänka på, det är att inte själv, både folkhögskolor och studieförbund, nagga på det fria och frivilliga. Man drar alltid det kortet, man ropar själv att man ska ha det fria och frivilliga. Men i en utmanad finansiering där den kommunala finansieringen viker, så är det lätt för både folkhögskolor och studieförbund att mer närma sig en marknad och också lira mot den här marknaden. Är det mer av vuxenutbildningar som behövs, då är man ibland lite för benägen. Man har varit över åren att gå in, och det är lite grann av en fälla.
För samtidigt som man drar det här kortet fria och frivilliga så har man gått in på en slags marknad där man försöker vara konkurrensutsatt. Och hur har man då tid att möta de som kommer till en och säger jag har en idé, jag skulle vilja bilda mig kring det här. Jag är ledsen, vi har inte tid, vi behöver. Ja, ni förstår. Så att där, det är också liksom ett medskick till folkbildningen. Ni måste också i handling visa att ni själva värnar det fria och frivilliga. Tack Nathan, det var ju nästan en inspelning till mig. Nu försvann jag här. Det har ju en övergång. Vi är inte staten och vi är inte marknaden. Vi utgår från människors intresse och lust för det livslånga lärandet, precis som du var inne på. Och där det hänger ihop i någonstans. Så varför det här faktiskt hänger ihop handlar just om det. Människor som brinner för en idé, som vill engagera sig ideellt, som vill engagera sig i andra människor. Just av luft och frivilja. Det är ju där vi har vår grund och vår utgångspunkt. Finns den drivkraften, finns den vilja, då knyter vi ihop stad och land. Vi minskar polariseringen i samhället. Vi bidrar till det här som vi så många gånger pratar om och som är så aktualiserat just nu under den här Almedalsveckan. Demokratin. Kittet i demokratin av människors möst med olika bakgrunder, olika horisonter. Det är vår unikitet och jag tar den passningen och jag känner starkt att det finns någonting vi behöver värna och vårda i det, såklart. Med det sagt så finns också en infrastruktur som gör att vi kan vara snabbfotade. Vi behöver inte en beställning. Staten behöver inte beställa att vi ska finnas där när människor kommer från Ukraina. Dagen efter är vi där. Vi gör först. Så är det ju, Nathan. Vi gör först, vi tar emot människor från Ukraina, sen rapporterar vi och sen får vi se till att ordna finansieringen. Det är det som gör. Och det kan inte funka om vi inte har det här fri och frivilliga grund och botten. Att gå den andra vägen, det är ingenting som jag upplever att ligger på agendan överhuvudtaget. Tvärtom, som jag sa alldeles nyss, vi välkomnar den här fortbildningsutredningen, men vi gör det starkt förankrade i självförvaltning och det fria och frivilliga. Och det finns väldigt många värden att värna på båda i det. Så tack för passningen, Nathan. Det är definitivt någonting som vi tar med oss framåt. Ja, jag fick gåshud i alla fall av det där. Passionerat inspel. Nu är ni ju uppvärmda och faktum är att tiden går. Jag skulle vilja... Det är väldigt varmt och jag sa moms istället för registerkontroll och så. Ja. Det är både och imorgon så ni har inte pratat det. Det är både och, så härliga saker. Det är både, roliga saker, men det är djupt ideologiskt och faktiskt politiskt och intressant. Nu kommer Gud. Ja, det är mycket som händer. Är det en båt detta eller är det flyglarm? Det var det vi undrade förut. Båt, flyglarm. En båt, ja vad skönt. Då kan vi fortsätta. Ja. Jag tänkte att vi skulle göra så här nu, att vi fokuserar oerhört och så går vi in i vad jag skulle vilja döpa till lightning round. Det betyder lite kortare svar, kanske bara från några av er, så att vi hinner lite mer. Och det här är ju då medvetet vaga frågor, jag vill att ni ska tolka dem. Och Johan, du var ju igång så jag ställer den här första frågan till dig. Tack. Vem behöver folkbildningen mest idag? Så här efter pandemin så vill jag ändå reflektera kring några grupper. Funktionsrätt och äldre som har upplevt stor ensamhet under 2 år. De behöver just nu folkbildningen lite mer än de allra flesta. Men med det sagt så kommer jag tillbaka till exakt samma resonemang. Alla ska kunna få vara del av folkbildningen. Vi kan inte välkomna människor från Ukraina och samtidigt säga nej till människor för de kommer från Syrien, för de kommer samtidigt. Det handlar om båda och, såklart. Och det är det som ibland i vår utmaning, båda och. Men om jag ska säga någonting, äldre inom funktionsrättsområdet, säger jag just nu. Invändningar? Nej, det var väl formulerat. Okay. Det var exemplariskt. Nästa fråga då ställde jag första gången redan 2012 på en konferens som handlade just om folkbildningen i förändring. Och den gången fick den här frågan stor effekt, nämligen att ordföranden för Folkbildningsförbundet, dåvarande studieförbundet i samverkan, lämnade rummet i protest. Vi får se hur det går den här gången, om alla kommer vara kvar. Håller fast om. Men frågan lyder, och det är ni som tolkar den, vem äger folkbildningen? Kanske du kan börja. De som deltar i folkbildningen.
Den är ju fri och frivillig. Det är ju menat att man deltar i folkbildningen för att man vill, så att det är de som äger det, deltagarna. Jag skulle säga att folket äger folkbildningen i vilken form or shape man än kommer. Invändningar? Svårt invändning på den. Den skriver vi under. Men låt mig komplicera det då. Är det nu de rusar ut? Ja, jag vet inte. Får se. Varför rusade människan ut? Jag fattar inte. Det får vi. Det tar vi sen. Men studieförbunden har ju då anor från den tiden när Sverige, alltså folkrörelserna växte fram, ett nytt samhälle formades, va? Och det betyder att medlemsorganisationerna och stiftarna, de kommer från den traditionen. Det är många tunga, anrika, gamla organisationer. Och de här organisationerna, de utgör ju då till stor del också studieförbundets styrelser, både nationellt och lokalt. Men idag så är det oftast inte de här organisationerna som skapar majoriteten av den faktiska verksamheten. Det är nya föreningar som gör det, ofta med medlemmar som har bakgrund i andra länder. Det är kulturföreningar, det är lösare nätverk som skapar verksamhet. Det är fria grupper, speciellt inom musiken som vi är inne på. De här grupperna har inte samma representation i studieförbundets styrelser. De kan inte vara med och diskutera prioriteringar eller hur statsbidragen ska användas. Trots att de är med och skapar då verksamheten som så att säga genererar pengar. Så nästa fråga lyder då, med fortsättning på den förra som var så självklart alldeles nyss. Är studieförbunden demokratiska? Vem ställer du frågan till? Ja. Den som vågar svara. Ja, men jag kan våga svara. Jag känner inte till alla studieförbunden utan och innan. Men jag tänker att de har en... Du la fram ett problem här. Och det är ett problem om alla liksom, andelsägare eller vad man nu kallas för inte kan komma till tals. Jag hänger inte helt med där varför de inte kunde göra det. Men jag tänker att i grunden så måste ju... Det som jag sätter studieförbunden så är det ju representantskap, åtminstone ABF som jag tagit del av. Och där kan ju alla medlemmarna vara med och påverka, så att säga. Sen kan man ju fundera lite grann över liksom i det större, och det har ju med folkbildningsrådet att göra och representantskapet, och det var väl min lilla cliffhanger som jag hade tidigare. Att där kan man, det är ju en specifik konstruktion, det är en korporativistisk liksom, lösning som finns i Sverige, men den finns inte så mycket längre på kultursidan. Och det är väl den kritik som har dykt upp genom åren också, att de som finns inom folkbildningen och som finns inom folkbildningsrådet är också de som kan bestämma vem som ska komma in då. Det är också ett lite grann av ett nålsöga som man ska igenom då, och det har andra nya aktörer fått erfara eftersom man är också med och fördelar de här medlen. Så att det kan man ju om man drar det längre utåt då, i hela folkbildningen, där finns det ju liksom en tröghet i det systemet. Men sen varje studieförbund för sig, tänker jag, har demokratiska organisationer utan att veta helt till 100%. Så att jag lämnar en lucka upp för om någon vill hoppa in och säga att det inte är så. Ja, kanske då. Men den pedagogiska formen är demokratisk. Det bygger på att alla kommer till tals. Och i studiecirkeln eller kulturarrangemanget så den är demokratisk. Som organisationsformer, ideella föreningar som det handlar om, så är det en demokratisk organisationsform. Också unik i sitt slag och värd att värna och vårda. Sen är det som du säger att det finns lite olika typer av representation, och sammantaget så handlar det om en hundratal organisationer som studieförbunden i samverkan och dess medlemmar samverkar med. Det är också demokratiska organisationer, allt från politiska partier till andra, som också behöver sitt stöd för att byggas och fungera. Men vi har en utmaning i våra ledningar och styrelser, ja. Så verksamheten fungerar ju väldigt brett med en bred mångfald, och det är ju helt unikt för folkbildningen att vi just har den. Men representationen är någonting vi behöver jobba med, fortsätta utveckla för att få det bredare. Vi har en allt föråldrad, alltså en medlemsstruktur som blir äldre och äldre, så den behöver förändras och utvecklas, ja. Men samtidigt så ser ju uppbyggnaden ut så, och den fungerar demokratiskt, men den behöver också utvecklas. Det är väl ett långt svar, men det finns utvecklingspotential, definitivt. Ytterligare inspel? Nej.
Då, och tack för det här så här långt. Ni har gjort precis rätt, va? Att ni har tolkat mina frågor och gett de svaren som ni känner är rätt. Nu så ska jag sluta babbla så mycket, utan vi ska ta in våra inspelare nu från civilsamhället. Det är alltså Olga Persson, förbundsordförande för Unison, Elis Sundin, pressekreterare för Astma och Allergiförbundet, och Farida Alabani, generalsekreterare för Sällskapet för nykterhet och folkbildning. Nu får ni ska vara kvar här. Ni ska vara kvar här. Och ni ska sitta på något konstigt sätt där. Vi ska stå kvar här. Ja, kom upp igen. Det handlar om er detta. Jaha. Jag kan gå ner här. Det handlar väl om folkbildning? Jo. Det handlar om alla tillsammans. Men det fungerar så här då, att vi ska sätta igång med... Vad tycker ni om samtalet så här långt förresten? Det vill jag fråga er. Och vi har bara en mikrofon, så vem vill börja? Ja, du... Jag tänkte så intressant, men det är ett sånt tomt ord. Jag hoppas att den här nästa runda kan vara lite ännu mer modiga och att folk inte är så politiska i sina svar. Vi har ju en politiker med oss, men ja, våga sticka ut ännu mer skulle jag vilja önska. Ja, men jag ser fram emot ett närmare samtal om folkbildningens roll för att se till att främja demokratin i vårt samhälle. Så vi kanske kommer med lite innehållsinspel kanske. Ja, det här satte igång mycket tankar måste jag säga. Jag representerar ju kvinnor- och tjejjoursrörelsen som har exakt... Jag antar att vi är en del av folkbildningen såklart. Vi brukar inte se oss så, men vi är ju det. Men vi är också samtidigt utförare av socialtjänst. Så vi levererar tjänster till välfärdssamhället. Och det har ni också berört här, den här dubbelheten, att man följer dit pengarna går. Så det kanske jag ska fundera lite på. At the end of the day, vad betyder det helt enkelt att man börjar leverera det som man får mest betalt för? Och vi ska faktiskt börja med dig, Olga, tänkte jag. Att du ska få då några minuter här att ge din bild av en fråga eller ett ämne som du tycker är relevant för folkbildningen att tackla. Eller något som kanske borde förändras. Och ordet är helt fritt. Och sen så får ni då respondera på detta. Fundera och svara. Så att ordet är ditt och scenen är din. Det är otroligt många trådar i det här samtalet som är ganska, ganska avancerat samtal måste jag säga för att vara Almedalen. Jag tänker att det jag kan se är att vi lever i en tid där vi hela tiden förhåller oss mellan den här balansgången mellan liksom mer insyn, mer uppföljning, mer kontroll som ju alla vill ha när det handlar om dina egna pengar. Jag brukar säga till människor på gatan att så här, vill ni ha kvar kvinnojoursrörelsen? Tycker ni att kvinnojourerna ska finnas kvar? Ja, säger nästan alla då faktiskt. Ni är så viktiga, ni gör ett fantastiskt jobb. Okej, men vill du att vi ska få en stor summa pengar som inte du vet vad den går till? Då brukar de flesta säga, nah, eller hur menar du då? Och så här. Och vem ska i sådana fall få bestämma vad de pengarna ska gå till? Och det tycker ju alla då att det ska ske liksom med öppenhet och insyn. Så jag tror att den här dimensionen mellan insyn och kontroll, den har ni inte pratat så mycket om. Utan alla vet ju att man måste, när man får statsbidrag så har man ett uppdrag. Både att leverera på de pengarna man får av våra gemensamma pengar. Men också på att faktiskt främja demokratin och skapa medborgare som har goda värderingar. Och det har vi inte heller berört så himla mycket just det uppdraget. Det här fritt och frivilligt, vad går gränserna för det? Vill vi ha liksom nazistiska folkbildnings... Vad går gränserna för fritt och frivilligt? Så det är väl egentligen mitt första medskick. Vad tycker ni att den gränsen går? Finns det någon sån gräns? Oj. Vi skulle ju ställa en fråga, Tor. Visst var det så att jag ska ställa en fråga till panelen? Ja? Där måste jag få hugga på den. Därför att jag tycker vi har jättebra lagstiftning som visar var gränserna går. Diskrimineringslagstiftning, vi har barnkonvention, vi har bra grund för var gränserna går. Också för vad man får säga eller uttrycka. Vi har ju stark yttrandefrihet och tryckfrihet, men vi har ju också det att man inte får säga vad som helst till varann eller offentligt. Om man får vara homosexuell, och det är ingen sjukdom, och så vidare. Så det finns ganska tydliga gränser, tycker jag, egentligen. Är det bara jag som tycker det?
Nej, men jag håller med. Ja. Jag tycker också att det finns andra typer av lagstiftning och att det då låter kanske slappt och slött att säga det fria och frivilliga. Men det är ju som varit en sägning inom folkbildningen. Det finns med liksom i propositionen och folkbildningen har vetat vad man har menat med det. Men det är bra att utmana det också. Då. Men man kan inte säga vad som helst. Man kan inte göra vad som helst. En annan typ av lagstiftning. Man kommer att kunna bli dömd för hets mot folkgrupp eller andra saker. Då. Men jag tänkte, som du lyfte den frågan, så tänkte jag, för det fanns egentligen två frågor, och det andra var ju kontroll och insyn. Och det där, då är jag tillbaka lite grann, för jag var ändå petad lite grann i det här med, jag tycker ju att det ska vara, innehållet ska vara orubbat, liksom fritt och frivilligt, men om det nu finns behov av liksom ökad uppföljning, och Folkbildningsrådet har ju liksom utökat sin uppföljning under ett decennium, minst kanske ännu längre, och förfinat den, men Det är tillbaka till den här, jag är ledsen att säga det, liksom, den här korporativistiska idén, att den är ju lite bökig när man själv följer upp sig själv. Så att säga. Vi får ju se vad Christer Nylander landar i som särskild utredare, men det kanske behövs en statlig myndighet att man går tillbaka till det och att det är den som följer upp vad folkbildningen gör. Då kan ingen komma och säga liksom, att ni har fubbat eller fiffat eller fuskat eller ja, hur det nu kan vara, utan det är en extern part som följer upp, och det är väl precis som du säger, så funkar det när man få statsbidrag. Då finns det ett system för hur det följs upp. Då. Men därmed måste det finnas en knivskarp gräns för vad staten är inne och peta på i innehållet. För då förstör vi hela folkbildningen om staten också ska börja styra själva innehållet. Vi finns på Järvafältet och vi kommer fortsätta finnas på Järvafältet. Jag tycker ändå att det är intressant att du lyfter den aspekten. För risken är att vi blir räddhågsna och gör bara det som är korrekt. Vi finns i områden där vi verkligen har stor skillnad, och där kommer vi fortsätta finnas. Vi möter människor som ibland ställer sig utanför det demokratiska systemet i dess värderingar. Och de människorna, om man nu har en nazistisk åsikt, behöver vi möta. Om det är någon som ska möta de människorna så är det folkbildningen. Det är lite av högriskprojektet, och du var ju precis inne på det alldeles nyss med Amnons rapport. Där ska vi finnas. Det är väldigt, väldigt modigt av cirkelledare, av verksamhetsutvecklare, av folkhögskolelärare att vara där. Det ska vi fortsätta vara. Däremot får vi aldrig legitimera antidemokratiska rörelser och organisering. Det är ju en knivskarp, och det är inte möjligt varken i villkoren och än mindre i våra värdegrunder. Så, och vi är lite mer skeptiska än vad Nathan är mot att gå mot myndighetsstyrning. Vi är ödmjuka om att självförvaltning och tillitsstyrning kan till delar behöva myndighetsregleras mer. Det finns en ödmjukhet. Men samtidigt så har vi under decennier nu byggt upp ett folkbildningsråd där vi också har fjärmat oss just myndighetsrollen. Det har gjorts väldigt medvetet. Så där har vi hittat, tycker vi, en bra balans. Men det får ju också utredningen titta nu på, var den här balansgången går. Men jag tack för frågan. Mycket bra. Jag måste tyvärr smita till ett annat seminarium. Det blev aldrig sagt i början, men så men jag kan göra mig till tolk för dig. Du får säga nästan vad du vill. Ja, men tack. Och jag visste att det var någon som skulle gå. Nej, jag visste det innan. Det var inte för frågorna. Tack så jättemycket, Olga. Vi får se om vi hinner grotta vidare. Men nu går vi till nästa inspelare då, som jag tänker mig är Elin. Och det är samma format, så att, varsågod. Tack så mycket. Elin Sundin, Astmaallergiförbundet. Jo, hej. Hej. Jag kommer uppehålla mig kring frågan lite grann. Hur håller vi oss friska för att ta del av kulturen och delta i samhället på lika villkor? Astmaallergiförbundets uppgift är att sprida information och kunskap om allergier. Och vi vet att fler blir allergiska i samhället. Samtidigt som att vården det lämnar väldigt mycket i övrigt att önska. Det saknas fler specialister och det saknas kunskap i stora delar av hälso- och sjukvården. Och också i samhället. Och så vet vi att vi kan förebygga allergier både hos barn och hos vuxna. Och då är frågan, och sen vet vi också att personer med olika funktionsnedsättningar har generellt sämre hälsa än övriga befolkningen. Och det gäller olika typer av funktionsnedsättningar. Inte bara om det är så att man inte kan delta i klassrummet om man har många allergier eller till exempel blir väldigt nedsatt under pollenallergisäsongen.
För det blir så att det är så att det finns folk som blir riktigt, riktigt sjuka. Det är liksom bara, inte bara nysning. Så frågan är om har folkbildningen en roll i att se till att, att folkbilda om hälsa? Alltså, har man en roll att spela för att främja god hälsa? Svar ja. Om jag förstår det rätt så finns det redan en samverkan i ett fall. Kanske det är mer ABF, tror jag, men jag är lite osäker på det. Men det finns ju ett upparbetat samarbete mellan en rad olika patientorganisationer, funktionsrättsområdet inte minst, mellan just. Så att vill deltagarna, vill era medlemmar det, då finns folkbildningen till för just det. Samtidigt så är det ju viktigt att det skapas förutsättningar just för de här grupperna. Och parallellt med de här utredningarna så är det ju också så att Folkbildningsrådet själva ser över, gör en översyn av om statsbidraget och hur det ska fördelas. Så det är en teknikalitet. Men just det du säger, människor inom funktionsrättsområdet, det vet vi ju är viktigt att det finns särskilda bidrag för just tillgänglighet och så. Så det där bejakas. Så svaret är ja, det finns ju en samverkan. Få till det på nationell nivå och lokal nivå. Det tänker jag definitivt. Och sen vet vi ju också att människor som får tillgång till bildning och utbildning blir ju generellt också en friskare befolkning. Det går ju någonstans av sig självt. Så att få tillgång till bildning, att få vara en del av folkbildningen eller vara en del av utbildningsväsendet, att helt enkelt bli mer upplyst, gör ju också att människor tar ett större ansvar för sin egen hälsa, för andras hälsa, och det i sig bidrar ju också till en friskare befolkning. Så det hoppas jag att folkbildningen genom att ens finnas är med och bidrar till. Men det är klart, sen hur det kan utvecklas, det kanske ni vet bättre, om det behövs någon samverkan och sånt. Men just bara av att finnas och vara en del av att bidra till att människor blir mer upplysta, menar jag på, är ett sätt att vara med och också skapa ett friskare samhälle. Om man säger på den regionala nivån så är man ju ansvarig för hälso- och sjukvården också. Och det är ju någonting jag har jobbat med nu i 4,5 år och som är det svåraste. Konstigt nog, vi är i samma organisation, vi har kultur här med en massa opera och symfoniker och filmindustri och allt möjligt som vi har på bordet med levande konstnärer och massor av fria utövare. Och sen har vi hälso- och sjukvården här som skriver att de ska jobba hälsofrämjande. Och hur gör man det bäst? Ja, det är bara att titta på forskningen. Det är jätteskönt att få glömma att man har psykisk ohälsa och bara ägna sig åt dans eller något annat konstnärligt. Eller hålla på med frihetsdressyr, varför inte det? Hänga med hästar om man är anorektisk eller någonting annat. Men det är otroligt svårt att få till samverkan inom vår egen organisation. Så det är väldigt bra att du tar upp det. Men svaret verkar ju jakande. Jag har mindre kunskap på det området. Men ja, det här med kultur och hälsa borde vara ett giftermål. Ja, och dessutom med den nya lagstiftningen att det blir enklare att upphandla också idéburna inom välfärdsområdet. Det var ju seminarium i morse. Så att det finns ju också en ny möjlighet just inom det området. Ja. I mitt huvud hade jag liksom en egen mikrofon och nu det blir som jag studsar fram och tillbaka här. Bara egentligen för att ge tillbaka mikrofonen och säga att nu är det din tur, Frida. Tack så mycket. Ja, min fråga är lite lik din, Olga, eller liksom koppling till det. Det är liksom femdelad fråga. Jag kommer från en organisation som heter Svenska Sällskapet för Nykterhet och Folkbildning. Och vi är en organisation då från 1837. Lite innan folkbildningen, om man säger så. Men innan folkbildningen så kom ju, jag tänker, känslan och tanken. Den är ju också innan folkbildningen och innan vår organisation. Den har ju funnits väldigt mycket längre. Och idérikedomen och allt det här. Och innan vår organisation, idag heter vi Svenska Sällskapet för Nykterhet och Folkbildning. Men förra året så bytte vi namn. Eller det är ett nytt namn då. Förra året så hette vi, och innan det så hette vi Svenska Sällskapet för Nykterhet och Folkuppfostran. Spännande. Ja.
Och det var ju många tankar kring, så ska ni verkligen heta folkuppfostran? Är det inte dags att byta namn? Det där är lite förlegat och så. Och så var det, fanns det lite olika sidor kring det där. Och folkuppfostran är ju kanske inte för vissa då, det är inte synonymt med folkbildning. Men det ses ju kanske, det kanske är mer koppling till utbildning än att man ska uppfostra någon till att bete sig på ett speciellt sätt än folkbildningen då, som är fritt och frivilligt. Men jag tycker ändå att det är intressant att ändå stanna vid den folkuppfostrande delen som också kan ha koppling till moral, moralism och värdegrund, som det kanske mer kallas idag än att bara prata om moral. Och då undrar jag lite, finns det för lite moral och värdegrund inom folkbildningen idag? För jag tänker också att alltså innan de här studieförbunden som ni representerar, organisationer som finns här, fanns så, eller en del av dem kom ju också innan socialdemokratin till exempel, som idag ses som någonting som alltid har funnits, tänker man. Och det är någonting som, det är så etablerat och så. Vi beter oss ibland på ett sätt som att vi tänker att det här är någonting som har funnits och som kommer finnas för alltid. Och jag tänker också att folkbildningen kan fastna lite i det. Att det här är, vi är nu, och studieförbunden och folkhögskolor har existerat och de ska fortsätta existera. Men det fanns ju idéer som var anledningen till att de kom till. Och åsikter. Alltså i våran organisation så var det ju frågan om alkohol som var och är viktiga. Man ser påverkan på samhället och på hälsan och sådana saker som drev på någonting. Och jag tänker, så nu, idag finns det andra frågor som kanske känns mer eller mindre relevanta, men jag tänker som frågan om antirasism och islamofobi, saker som studieförbunden idag tampas väldigt mycket med. Vilket ansvar har man kring att jobba mer värdegrundsbaserat och vara mer aktiv kring de sakerna än att bara ta uppdrag och fylla, täppa hål? Att berätta om vart hålen är någonstans istället också vara med och täppa dem. Så att se till att hålen inte finns där från första början. Och hur ser vi till att alla är med? Du beskrev till exempel och sa att vi finns där folk behöver oss, i Järva till exempel. Men behövs vi inte också när det kommer till de antirasistiska uppdragen på Östermalm eller på andra delar av samhället som är lika viktiga för att se till att när folk kommer hit och vi ska hjälpa dem från Ukraina, så kommer ju samtidigt rasistiska, antisemitiska, islamofoba vindar. Hur ser vi till att vi också är ansvariga för hela befolkningen och inte bara för de stackarna som behöver oss? Alla behöver folkbildningen, anser jag. Vad anser ni? Jo, får jag hugga där? Det första är det där som du sa på slutet, just hur vi tänker att det här ska ju finnas för evigt. Och det var det jag var ute efter lite förut, att måla fan lite på väggen. Det är sköra strukturer, demokratin. Det är lätt att välta vår demokrati. Det var ju lite debatt för något år sedan om att vi liksom inte riktigt har grundlagsskyddat vår konstitution. Kanske vi borde göra om det kommer några som vill ha ett annat statsskick. Liksom. Men sen tänker jag på det här med moral, är väldigt spännande, för det måste ju vara något av det mest förbjudna i Sverige, att liksom styra upp någon annan. Till exempel får vi ju inte säga åt någon annans barn. Det måste vara det mest tabuiga som finns. Men jag har bott i Danmark och där är det en unge, Alice unge, alltså. För helvete, du ska ta ner dina fötter, alltså. Vi har dem inte på stolen väl. Och det är så jäkla danskt. Och det är deras norm, eller deras kultur. Och har fått mig att liksom få syn på oss lite mer, som är så otroligt rädda för att lägga oss i eller uppfostra någon. Men om man tar ett kort exempel, så träffade jag en folkhögskolelärare som hade jobbat. Jag höll föredrag för ett stort gäng folkhögskolelärare. Och han sa till mig att förr i tiden så kunde jag liksom gå in och träffa en ny grupp elever och så började vi liksom det här året vi ska ha tillsammans. Nu så måste vi först komma överens om vad är sant. Och finns det en sanning? Finns det fakta? För om många elever är inte med på det som är forsknings- och beprövad erfarenhet grundat, utan ja, men jag känner att du har fel. Och vad blir det då för samhälle om vi inte kan vara överens om att det finns någonting som är sant? Jag tror mer på mina algoritmer och mina kompisar här i mysbubblan än på den här läraren som har jobbat i 40 år med det här ämnet. Interesting. Och man gjorde ju en undersökning bland unga som visade på att fler och fler unga tycker att auktoritära styren är mer intressanta. Och skälet till det var, eller man kanske inte riktigt landade i vad skälet var, men den diskussion som uppstod efter det var ju att man efterfrågade tydlighet, att det var tydligt. Det var någon som sa, men så här är det, och så kände man så okej, ja men vad tryggt, då vet jag, så här är det. Och i
avsaknaden av den där otydligheten så försöker alla nu hitta sin egen tydlighet. Mm. För att man förstår inte att demokrati handlar om att vi gemensamt, vi tar gemensamt ansvar, det finns de som forskar, det finns fakta, utan man flummar någonstans runt. Och är inte just här folkbildningen har sin viktigaste roll? Och jag tror att du är helt inne på rätt saker, att folkbildningen kom till för att demokrati, det var ju demokratins vagga. Och tillsammans så man hade ett syfte, man hade något som drev en framåt, alltså drev de här rörelserna framåt, och tillsammans så ville man skapa ett bättre samhälle. Sen så lyckades man med det, om man nu kan säga så. Det är inte så att det finns definitivt perfekta samhälle, men man lyckades ändå med sitt projekt, demokratin infördes och så vidare och så vidare. Sen så har vi haft en väldigt lång period av status quo där vi har känt oss så här ganska trygga, att här kan det inte hända saker, här i Sverige har vi det bra och så vidare. Och nu när vi ser att det är inte så, vår demokrati är ju faktiskt hotad. Vi har faktiskt generation som växer upp och inte egentligen vet om demokrati är det bästa statsskicket eller inte. Då vänta nu, hur hanterar vi det här? Och där tror jag faktiskt att folkbildningen behöver ta ett tydligare ansvar. Och ibland så tycker jag också att faktiskt när man pratar om folkbildning, när folkbildningen pratar om sig själva idag, så pratar man väldigt ofta om just att man riktar sig mot grupper som nyligen har kommit till Sverige. Man pratar inte om de breda massorna och det ansvar man har mot de breda massorna. Det tycker jag blir lite problematiskt, för att vi vill ju att alla ska känna att man har en plats i folkbildningen. Ibland så känns det som att folkbildningen pratar om sig själv som en instans för väldigt utsatta grupper. Och jag tror att det är lite farlig väg att gå idag när vi behöver just det här att återigen ha någonting att kämpa för och ta ett större grepp om det. Så lite mer prata med självförtroende för vilket ansvar ni har för samhället. Va? Är demokratin hotad? Är en antologi som ganska nyligen är framtagen. Om det är något samhällsuppdrag vi har, så är det att bygga demokratin stark. Mm. Både i särskilda riktade insatser, men också i vävcirkeln. Så ja, vi finns för alla. Och tack för frågan och inspelet. Tack så jättemycket. Jag ber om ursäkt. Samtalet får fortsätta utanför och tillsammans på ett annat och nytt sätt. Vi kommer inte hinna med några publikfrågor. Det känns ju inte folkbildningsmässigt, men vi måste hinna med detta. Jag måste tacka er med det finaste en människa kan få i det här livet. Vi ska snart, Maria, du ska snart få avsluta, men det här kräver sitt lilla fokus. Ni ska få Folkbildningsrådet paraplyet som tack för medverkan. Ja. Det viktigaste en människa, det får jag säga. Tack så mycket. Jättetack för era insatser. Vi ger dem en stor varm applåd. Och wow. Och jag lämnar ordet till dig, Maria. Ja, men tack. Vad härligt. Det har ju regnat klart, men det kanske kommer mer regn. Jättetack vill jag också säga till för det här samtalet, för att ni har bidragit i folkbildningen. Och vi på Folkbildningsrådet så välkomnar vi ju utredningen om folkbildningen. Vi välkomnar all extern granskning och vi välkomnar debatten om folkbildningen också, även om den stundtals har varit ganska besvärlig för oss. Men det är jätteviktigt att den här diskussionen förs, och det är jätteviktigt att vi kommer till en punkt där den får ett annat djup än vad den ibland får på Twitter, kan man väl säga. Jag tycker ni har bidragit med det idag, för det som är farligt eller som är risken när det diskuteras är ju att man på ett enkelt sätt säger att ja, men vi stryker det här. Om vi inte har något statsbidrag, då kan man inte fuska med statsbidrag till exempel. Men vad är det som står på spel? Vad är det för värden? Vad är det för faktiska saker som händer i verksamheten? Och vad är det, på vilket sätt bygger folkbildningen Sverige? Det är det som allt det här handlar om. Och den diskussionen kommer vi få återkomma till många gånger de närmaste åren, är jag övertygad om. Så stort tack att ni bidrog till det här inspelet.